På lördag så drar damernas handbolls-VM igång och veckans studieoddset har givetvis fullt fokus på detta mästerskap. Staffan Olsson och Martin Bokvist gästar mig i studion och vi ska bland annat prata om supermammorna som är Henrik Signells nyckel till en VM-medalj. Dessutom så ska vi prata om tråkigheterna kring Rumänien och den svenska tränaren som hamnat mitt i en dopingskandal. Och sen så flaggar Staffan Olsson för en Montenegro-succé. Varmt välkomna ska ni vara till Studio Oddset. Vi säger givetvis också välkommen till Staffan Olsson och Martin Bokvist. Staffan, tackar. Tillbaka i Studio Oddset-miljön. Sist du var här, då sjöng du till ordentligt i hockeymålen. Du var mäkta besviken när du kom i morse att du inte får en ny chans att slå din polare Charlie Berglund. Ja, mycket faktiskt där. Men som sagt, nu har jag fått lite tid så att det har jag bearbetat. Det blir en quizduell er emellan lite senare. Men först så måste vi reda ut herrarnas arbetssituation för att det finns mycket att ta tag i där. Bland annat då Martin Bokvist som har ett av de mest späckade arbetsscheman jag någonsin sett. Du är utöver assisterande förbundskapten i herrlandslaget som många känner dig som, så bistår du dessutom sportrådet i Västerås Irsta med också lite hjälp på träningsplan. Du är tränare för Enköping HFs A-pojklag och HR-manager. Hur får du tiden att räcka till? Ja, när du säger det på det sättet så är det klart att det låter lite konstigt. Men det primära är ju förbundskaptensjobbet och HR-managerjobbet. Sen är det resten på kvällstid och i telefon kan man säga. Grabben spelar i A-pojkslaget så det är ju kul, kan man umgås med honom, min ena son, och ja, sen så står jag på golvet i Västerås ibland för att liksom vara fortfarande i kontakt med seniorhandboll och driva träning och träna på rösten helt enkelt. När hade du din senaste lediga helg? Nah, det är mycket matcher på helgerna med det här A-pojkslaget naturligtvis, men jag tycker det är... Jag är dålig på att vara liksom ledig och bara hemma. Sådär. Kanske inte vill vara? Nej, jag tycker det är rätt kul. Man umgås med tonåringar. Det är hög stämning, det är rolig musik i omklädningsrummet. Det är kul helt enkelt. Ja, vad bra. Ja. Whatever floats your boat, så att säga. Ja, precis. Hörrni, på tal om engelska uttryck så misstänker jag att Staffan Olsson också har fått slipa sin engelska här senaste tiden. Du är numera någonting så flashigt som High Performance Director för Team USA. Mm. Berätta. Den kan ju boken också ha, hör jag, när de går igenom hans register. Det kanske är säkert det också. Jag har försvunnit någonstans där mellan stolarna. Ja, men berätta, det är en väldigt flott titel i vilket fall som innebär egentligen, kan man säga, sportchef för amerikansk handboll som kommer att göra en satsning mot OS 2028 och även då försöka befästa handbollen lite i USA, som man hade gjort en satsning innan OS 96. Och sen så bara flög allting iväg så fort OS tog slut. Och nu ska man då försöka bygga det här. Så att till och med ska man prata om och diskutera att starta en professionell liga inom en 3-5 års period i USA. Så att det är en oerhört ny och spännande uppgift för mig. Men har du då kritat ett 10-årskontrakt hela vägen fram till OS 28? Eller hur ser din nej, bil? Det har jag inte. Vi har börjat lite försiktigt med att känna på varandra. Så att jag har ett halvtidskontrakt här till att börja med. Så får vi se vart det tar vägen. För att, ska man vara ärlig och utan att vara elak, så just nu befinner sig USAs handboll på bakgården i handbollsvärlden. Så att det är en tuff men intressant resa. Sen så får vi se hur länge jag finns med på den. Men det är fortfarande långt kvar till OS 2028 i Los Angeles. Betydligt närmare då till damernas VM nu i Japan, men också till herrarnas EM som ska spelas på svensk mark. Mm. Berätta, hur ser förberedelserna ut för dig och Christian och landslaget? Ja, just nu är det väl en del telefon oss emellan. Vi ska skicka in en bruttotrupp, 28 man, den 5 december, 5 eller 6 december. Och hur många namn står på tavlan just nu? Ja, men det är ju inga sådär med 28 man. Det gäller ju att vi har en skadesituation på kanterna. Det gäller att tänka till. Det kommer ju mer ont att förlora, men det kommer också vara väldigt mycket roligare att vinna. Mm. Även fast ni båda fortfarande är i handbollselden den här tiden på året, kan det klia lite i klisterfingrarna att man saknar att spela också?
Nej, inte en sekund. Inte en sekund. Ja, här tänkte jag att ni fortfarande ville få ut adrenalinet här på plan och tävla. Men ni kanske vill tävla ett quiz? Säg ja, vi måste. Ja. Dags för ännu en quizduell och dags för ännu en ny chans att slå David Neves husrekord på 55 poäng. Fredrik Varg, han kom ganska nära sist med sina 40, men David Neves stoltserar fortfarande högst upp i topp. Och vi kan väl lyssna vem som har Neves one-liner som svarsalternativ. Staffan, om du trycker. Du har fortfarande en bit kvar. Så har vi David säga där att du fortfarande har en bit kvar. Vilket gör att Bokvist borde ha fåret. Ja. Ni är underförstådda med reglerna? Ja. Är ni redo? Ja. Då kör vi. Vi börjar såklart med fråga nummer ett. Isabelle Guldén har blivit utsedd till årets handbollsspelare 4 gånger på damsidan. Men vilket år gjorde hon sin landslagsdebut? Inga minuspoäng på spel här nu. Martin? 2006. Det är tyvärr fel. Då får Staffan en chans. Jag vill säga 7. Som är 2007. Ja. Det är helt rätt. Och du har 10 poäng. Nu drar jag mig tillbaka. Aj. Inte bra. Jag har sagt 2006, det tror jag. 10-0 till Staffan. Här kommer fråga nummer 2. I vilket land skrevs de första handbollsreglerna? Martin? Danmark. Helt rätt. Och det är kvitterat 10 lika. Känns som att du kunde den, Staffan. Ja, väntade en sekund. Det tog lite tid. 10 lika. Här kommer fråga 3. 1971 var ett viktigt år för jämställdheten inom den svenska handbollen. Vad hände då? Du har fortfarande en bit kvar. Staffan? Dam-VM. Nej. Nej. Martin? Ja, de har lite tid att tänka. Nej, jag säger att de... Jag gissar på att damserien, elitserien för damer startar. Det var allsvenska för damer startade i Sverige, men domarna är snälla här mot dig. Va? Du får helt rätt. 1971 startade allsvenska för damer i Sverige. Allsvenskan för herrarna startade 1934. Så att Bokvist har vänt 2010. Mer fel sägningar, men det är okej. Spännande nu. Fråga nummer 4. Vem är den kvinnliga svenska handbollsspelaren som innehar rekordet 17 mål på 18 försök? Jag har fortfarande en bit kvar. Staffan. Natalie Holman. Och det är helt rätt. Jag hade inte läst klart fråga så du får 15 poäng. Det är bra, Staffan. Det är bra. Här finns det en följdfråga. Så att det står 25-20. Följdfrågan lyder. Den här är värd 5 poäng. Det vet ni. Är det trycka på knapparna? Ja. Vilket lag spelade Sverige mot när detta rekord togs? Martin? Det var Ryssland. Det var Ryssland. Snyggt. Och det står 25-25 inför sista frågan. Oj. Inget husrekord på spel, men väl en prestigefylld seger. Sista frågan lyder som följer. I helgen så blev det dubbla EM-guld för Sverige i curling. Vad kallas måltavlan i curling med ett annat ord? Du har fortfarande en bit. Bullseye. Bullseye heter varför. Ja. Mål. Jaha, du menar den isen, nu fattar jag. Bot heter den ju. Det heter Bot och Martin Bokvist tar segern med 35-25. Ja. I Hot or Not så inleder vi med lite tråkigheter, för det har briserat en dopingskandal kring det rumänska landslaget som leds av den svenska förbundskaptenen Thomas Ryde. Flera spelare har blivit avstängda till mästerskap. Vad säger ni om den här situationen? Ja, det är ju tråkigt förstås. Det är en soppa nere i Rumänien. Verkar det vara just den här klubben som är aktuell. Och jag vet inte riktigt vad man ska säga. Om man har läkare som ger råd som visar sig inte vara läkare. Ja, då hamnar ju spelarna också i en märklig situation. Så att tråkigt att det händer. Och för det har varit ganska rörigt kring... Vad är det som har hänt här? Ja, det har det verkligen varit. Och jag tror att det är en oerhört
tuff uppgift för Ryde att få ordning på det här så nära inpå också. Det är säkert stora oroligheter i gruppen som kanske inte är så himla lätt att få styr på här inför mästerskapet. Mm. Vi får se hur det slutar för Ryde och det rumänska landslaget. Till någonting roligare då. Lindblom och Isabel Guldén från det svenska landslaget, de tar med sig sina barn till Japan. Supermorsor som ska vinna VM-medalj på dagarna och natta barn på kvällarna. Vad är er tanke kring det här? Ska det gå? Är det helt normalt eller hade man önskat något annorlunda? Helt normalt är det väl inte, men jag tror att vi kommer få se det mer och mer i mästerskap. Och jag tror att det här har nog varit klart ganska länge, så att de är väl förberedda, tror jag. Och det blir säkert en ny situation, men jag tror inte det. Jag personligen tror inte det stör något nämnvärt. Hur vanligt på herrsidan är det att man har haft med sig familj och barn och sådär på mästerskap? Nej, det är alltså i gruppen, så som jag uppfattar att det ska vara här, så att säga, samma hotell och så vidare och samma rum, så där, det förekommer ju inte. Men det är klart man kan träffa sin familj om familjen är på besök i staden där vi spelar. Det är väl inget konstigt om man har en eftermiddag ledigt och går fika lite och sådär. Annars tror jag också, som Staffan säger, att det här är ju ganska naturligt på något sätt. Det är väl jättebra att man kan kombinera båda rollerna, så att säga, handbollsspelare på högsta nivå och vara mamma. Det tror jag bara är bra. Vi får väl se om Martin Boqvist har det här som en av sina nycklar till en svensk VM-succé. Du fick uppgiften att lista de tre nycklarna för svensk del för att det här ska sluta bra, och du vill börja prata om målvakterna. Ja, jag tänker att nu har ju Bonsen och Idén kamperat ihop här i ett antal mästerskap, och nu är Bonsen då som jag utifrån sett har sett kanske vara nummer ett av de två målvakterna. Hon är inte med, hon är gravid. Och då ska de ha in en icke lika erfaren spelare. Så det hänger mycket på Idén, tror jag, om det ska gå bra i det här mästerskapet. Att hon kommer upp i... Hon får axla ett större ansvar helt enkelt. Och det är ju egentligen ingen som vet om hon klarar det. I alla fall inte utifrån sett. Så att, det blir spännande att se. Vi går vidare på Boqvists nyckellista här. För att bra målvakter brukar ofta få hjälp av ett bra försvar. Ja, precis. Och där är det ju då att vi har inte lika erfaret målvaktspar det här mästerskapet i alla fall. Och vi har inte heller lika erfaret försvar. Så det blir ju spännande att se hur man ska kompensera Sabina Jakobsens frånvaro, knäskada på henne. Då är ju i mina ögon i alla fall Lagerqvist den stora försvarsgeneralen. Och jag vet faktiskt inte riktigt vem som ska kampera ihop med henne i mitt försvaret. Jag kan inte tänka mig att Sverige spelar något annat än ett 6-0-försvar. Och då kan vara Karin Strömberg möjligtvis trea. Jag är osäker väl. Lite som målvaktspar. Vem axlar Sabinas roll? Tror du man trycker lite extra på försvaret när man har tveksamheter på målvaktsposten? Ja, och som Boqvist sa också att Sabina saknas också, så tror jag säkerligen att de har lagt mycket krut på att spela ihop ett trealås där som ska fungera, och kanske något alternativ till 5-1 eller någonting. Men att så man har säkerligen försökt fått ihop dem, alltså försvarsspel, målvaktsspel, att hitta något samarbete där. Så att, för det har ju blivit lite omställningar sen de sista mästerskapen, så att det har nog lagts lite krut på det. Sista nyckeln är föga förvånande Bella Guldén. Hur mycket hänger på hennes VM-insats i det svenska VM-resultatet? Alltså i mina ögon så är hon ju Sveriges överlägset bästa spelare. Hon har spelat väldigt lite nu i sitt klubblag i Frankrike. Hon är ju nyss då comebackande från barnafödande, så att säga. Så att det är klart att hon behöver prestera på topp, tror jag, för att Sverige ska kunna krångla sig till någon typ av semifinal. Och det är väl ingen som vet helt enkelt om hon har den nivån just nu. Om det är lite tveksamheter i början och man känner att nej, det är inte riktigt på topp. Hur gör man då, tror ni, som förbundskapten? Matchar man henne ännu hårdare eller vågar man bänka henne? Jag tror säkert det finns någon plan för det. Och att jag skulle nog föredra att man har bestämt sig för att man går för att antingen så fortsätter man att bygga upp henne och hoppas att det kommer mer och mer eftersom. Eller att man märker att efter två matcher så funkar inte det här och kanske lyfter bort henne
helt nästan i så fall och lämnar över ansvaret till den andra. För att hålla på någon mittväg där tror jag är det sämsta man kan göra. Utan försöka vara tydlig och sen så får man stå för det beslutet man har tagit så att säga. Det tror jag är oerhört viktigt. Det var Martin Bokvists tre nycklar till en svensk VM-framgång. Staffan Olsson, han har lyft blicken från den svenska truppen och tittat ut lite mot övriga deltagande nationer och fastnat för länder att hålla koll på, bland annat då Montenegro. Jag fick väl lite uppgift att titta på någon liten surprise, lite överraskning här. Och då känner jag att Montenegro kan vara ett sånt lag som har, de har två väldigt bra kantspelare, både på höger sex och vänster sex. En oerhört duktig mittnia. Sen har de en väldigt ung, lovande vänsternia som och plus en mittsexa också. De två kan kompensera det här laget med den rutinen som finns från mittnia. Och framförallt kantspelarna gjorde det senaste mästerskapet. Var de två bästa i det mästerskapet. Så att, sen med Per Johanssons krigarmentalitet som han är oerhört bra på att förmedla till sina lag så är det, jag säger, pass upp. Från övriga toppländer, Staffan, varför tycker du att Norge har halkat bort lite? Nej, framförallt att de har fått lite skador på viktiga spelare. Jag vet inte exakt hur många det är, men det är 3-4 stycken tror jag som de har tappat på vägen här. Annars hade de nog varit lika starka favoriter som de andra tre. Så att det är väl en anledning. Sen har de har ju ett väldigt bra ungdomar och en bra bredd. Men om de kan kompensera de här 3-4 skadorna så här pass kort in för ett mästerskap. Det är kanske det som är det stora frågetecknet. Men att de kommer ju ge de andra lagarna en jäkligt tuff match där. Alltså, det blir väl lite spännande att se, tycker jag, om Holland håller hela vägen. De har ju varit upp och nosat på medaljer i olika mästerskap här och tycker jag spelar en väldigt, väldigt rolig handboll som att titta på. Så att de kanske håller lite på sig förutom Sverige då. Att, jag tycker de spelar en rolig handboll och det vore kul om de kunde gå enda vägen om inte Sverige gör det. Jag tycker vi inleder veckans lir med att lite raskt gå igenom de fyra grupperna så får herrarna här resonera fram lite utfall. Om vi börjar i grupp A så hittar vi Nederländerna, Norge, Serbien, Slovenien, Angola och Kuba. Martin, är det här ett getingbo eller ser du tydligt hur det här kommer sluta? För mig är det tydligt att hålla Nederländerna vinner gruppen. Sen är det ganska öppet. Det beror lite på Staffan resonerade förut om Norges skadesituation. Men jag skulle nog tippa Norge, Slovenien, Serbien. Angola, Kuba har jag faktiskt ingen aning om. De lär inte ha med. Nej, det säger väl oddsen ganska tydligt där också. Nej, får man säga. Ja. Grupp B då. Frankrike, Danmark, Tyskland, Sydkorea, Brasilien och Australien. Vad är det här för grupp, Staffan? Ja, men den är nog lite halvtuff efter Frankrike där som känns som klara favoriter. Sen Danmark, Sydkorea, Tyskland, Brasilien. Har väl tappat lite efter sitt hemma OS, men jag har fortfarande blivit världsmästare 2015. Så att det där är nog den kanske tuffaste gruppen om man tittar på rakt igenom där. Alltså, lite smålurig, men Frankrike känns som de kommer vara klar etta där. Alltså, så blir det nog tufft om platserna därefter. Tror jag. Vi får se om Martin håller med om att B är knepigare än C. Där finns Rumänien, Ungern, Montenegro, Spanien, Senegal och Kazakstan. Ja, den här är knepig. Jag får väl stå då för att oddsen säger också det att Ungern är en liten dark horse i det här mästerskapet. Ungern har ju Hafra. Precis. Hoppas hon heter det nu så att jag tar klattar med. Nu så tror jag väl att Rumänien tror jag får tufft då med tanke på det vi pratade om innan. Spanien är alltid ganska bra tidigt i mästerskapet. Sen så brukar de sjunka undan lite grann så att jag är också ett getingbo. Avslutningsvis då, Sveriges grupp. Grupp D innehåller följande lag. Ryssland, Japan, Kina, Argentina och Kongo-Kinshasa. Förutom då Sverige. Spontan känsla kring gruppen? Ja, den känns väl rätt så tydlig där med att ryssarna blir rätta och sen tar Sverige andra platsen. Och då gäller det att skaffa sig ett bra läge inför för nästa grupp så att säga. Så att den känns ganska lätt att förutsäga tycker jag.
Sverige premiärar på lördag mot Kongo Kinshasa. Sen så följer möten med Kina och hemmanationen Japan. Om Spanien är ett lag som brukar inleda mästerskapen på högsta växel, hur är Sverige skulle du säga? Smyger man in eller räknar du med full gas direkt? På de som spelar är det full gas på, det är jag helt övertygad om. Däremot så inledande matchen mot Kongo, man kan nog lufta lite trupp där och sådär, och matchen efter också. Sen bör man nog börja fundera på vad är det, vilket lag är det som ska slå Ryssland. Alltså man behöver liksom börja styra in mot Rysslands matchen. Det är ju intressant för Sveriges del att, i mina ögon i alla fall, att det är den matchen som är klart tuffast. Ser man till oddsen för gruppseger i Sveriges grupp så tycker jag i alla fall att det ser ganska tydligt ut att vara Sverige som inte ska vinna gruppen, men man ska absolut inte komma sämre än tvåa. Nej, det är helt riktigt. Japan där, det kan ju vara en... Det är hemma VM. Det är hemmanationerna brukar prestera bra på handbollsmästerskap. Det vet vi också, men de bör inte räcka till. Men det kan nog bli tufft en bra bit in i matchen, sen så ska man knäcka dem. Om vi ser till turneringen som helhet då, så kan vi titta på följande oddslista för att ta medalj, komma topp tre. Vi har de 10 lägst oddssatta nationerna här. Norge favorit gällande odds då att komma topp 3. Sverige hittar vi på 6,50 mellan Montenegro och Spanien. Vad säger ni om den här listan? Finns det något land ni direkt känner ligger lite fel? Ja, det är Norge tycker jag. Ja. Som kanske inte är helt befogat att de ligger på plats nummer 1. Annars så känns det ganska bra tycker jag. Men du håller med om Norge? Det är lite... Ja, det där är ju nästan stensäkert att de skulle då komma topp 3 på mästerskapet. I mina ögon så är det inte alls stensäkert att de ligger någonstans vid Rumänien, Danmark. Alltså det är där omkring de ska landa, tror jag. Det kan vi ha med oss in då när vi tittar på följande odds. Vad gäller finallag så avkräver vi väl Martin och Staffan tips på vilka länder som gör upp om guldet i den sista matchen. Ja... Eftersom du vann, ska du börja då? Ja, jag börjar. Frankrike, de vinner ju VM-guld, har jag tänkt. De vinner VM-guld? Ja, så då är de spelar i en final och det gör de mot... Ja, jag tänker att om allting faller rätt och Nederländerna är på samma sida där. Men jag tror att de möts i final. Frankrike-Nederländerna. Vad säger Staffan? Ja, då får jag göra lite ändringar i det i vilket fall. Då. Nederländerna, Holland är ju mitt lag, då har jag sagt. Så de får ju stå för som vinnare i det här. Men då tror jag de möter Ryssland i finalen. Och vad landar ni kring Sveriges chanser? Jag tror, även om jag har tagit upp Montenegro, så tycker jag Sverige har en klar ändå semifinalchans. Klar semifinalchans? Ja, möjligheterna finns definitivt där. Så att det är absolut inte omöjligt. Nej, jag håller med. De får det att stämma det vi har pratat om här och spela sig bättre upp i turneringen en enklare halva, så tror jag också. De är med och nosar med semifinalplats. Jag hoppas det i alla fall. Men då behöver det klaffa för Guldén. Ja, det måste det göra. Och så tar vi med oss att Ungern då sitter på kanske hela turneringens mest spännande spelare då, i Hafra. Ja. Vi ska påminna också om att alla odds ni har sett i det här programmet finns på svenskaspel.se och eller i appen, och att de dessutom är lite semifasta och rörliga, såklart. Handbolls-VM för damerna börjar på lördag i Japan. Vi önskar det svenska landslaget stort lycka till, och jag säger stort tack till Martin Bokvist och Staffan Olsson för att ni kom hit och gästade Studio Oddset. Tack. Hoppas ni får en trevlig helg. Vi ses igen nästa vecka. Hej.